Måns Jonasson heter jag. Jag startade, som Kristina sa, våran satsning på Barnhack här för runt 5 år sedan. Började egentligen som en sorts experiment när mina egna barn blev stora nog att säga att de ville programmera. Jag är inte lärare, jag är inte pedagog, jag har jobbat i skola, men jag är programmerare egentligen. Fast jag är en ganska dålig programmerare, för att jag håller alltid på att göra massa nya saker istället för att sitta och slita och koda klart mina projekt. Men jag gillar verkligen programmering. Jag gillar det som ett verktyg för alla människor att förstå digital teknik. Så när mina barn sa, de var runt 7-årsåldern, sa att nu vill vi göra egna spel. De älskar spel, men nu vill vi göra egna spel. Då insåg jag att det där är precis samma utveckling som jag hade. Jag tänkte, yes, nu ska vi äntligen börja koda ihop, jag och mina barn. Och sen insåg jag att på deras iPhones och iPads och datorer och sådär, så är det inte så lätt att börja programmera. När jag växte upp så hade man en hemdator som kom med färdigt programmeringsspråk inbyggt. Det var bara att sätta igång. Det var nästan så att man var tvungen att programmera för att kunna använda datorn. Idag är datorerna mycket, mycket enklare att använda, vilket är jättebra, för alla kan använda datorer. Men om man nu vill skapa, om man vill ta sig bakom skalet, hur gör man då? Och då upptäckte jag Scratch, och så började jag utbilda först mina egna barn och sen lite andra barn. Och sen så spred det där, så det visade sig finnas ett jättestort intresse bland barn, framförallt att börja göra egna spel. Och på den vägen är det. 5 år senare så har programmering kommit in i läroplanen, och så står vi inför att vi hamnar i en situation där en massa lärare som inte själva kan programmera ska utbilda i programmering i högstadiet. Och de senaste åren har jag hållit massor av föreläsningar, och då har vi pratat om det här. Vi har pratat väldigt mycket om varför, ungefär som jag började nu. Varför ska man in med programmering? Vad är det bra för? Vad ska vi hålla på med? Men nu är det liksom, nu kan vi parkera det, för nu står det ju i läroplanen. Det finns inget, liksom, inget att diskutera längre. Det här ska ju göras. Och då tycker jag det blir mer intressant att diskutera hur ska det ske. Jag pratar jättemycket med lärare, träffar ganska många lärare i mitt yrke. Och en sak som jag har märkt överlag, det är att det är väldigt få lärare som tar sig an det här med programmering med någon större lust och entusiasm. De flesta verkar tycka att det här är komplicerat, det här är svårt, det är förvirrat, det är nytt. Och jag kan bara hålla med. Så här såg det ut. Det här är Lärarnas Riksförbund som säger att det är 8 av 10 mattelärare, det här är från förra året, som är osäkra på programmering. Ja, tacka fan för det. Är man inte programmerare själv så är man nog osäker på programmering. Och så plötsligt ska man lära ut i det. Hur ska det gå till? Kommer ni, nu tittar jag runt i åldern och ser att det är några här som är i min ålder, några som är lite yngre, några som är lite äldre. När jag gick i skolan, då fanns det också ett infall från Skolverket, eller Skolöverstyrelsen som det hette på den tiden, när man skulle digitalisera skolan. Det här är 1983, då kom datorn Compiz. Jag älskade datorer när jag var i den här åldern, och ändå så hatade jag det här ämnet datakunskap som vi hade. Hur kunde det gå så fel? Det här är också från vårt internetmuseum. Så här entusiastiskt tyckte man att det var. Morgondagens teknologi i dagens skoldator. Jag minns att när vi satt med våran Compiz där på datasalen, en datasal hade man ju på den tiden. Det vi gjorde mest var att vi loggade in och loggade ut, kom jag ihåg. Logg in, logg off. Och sen fanns det någon ordbehandlare. Och så fanns det masken, spelet, som alla ville spela. Men det är alltså 25 år sedan. Om jag räknar rätt. Ja, 20, eller är det 35 år sedan? Jag vill inte ens, 35 år sedan, förlåt. Så gammal är jag. Och hur långt har vi kommit då på 35 år? Ja, men det här, eftersom vi gjorde det här 1983, då är ju skolan helt digital nu. Det har ju gått jättelång tid och alla, det finns datorer i alla klassrum. Alla lärare har full koll på alla digitala verktyg. Alla elever använder datorer hela tiden i skolan. Det skickas inte runt några papper och stenciler längre. Jag får inga nyhetsbrev från mina barns skolor på papper där det står vilken schema de har. Ja. Ni hör ju själva att det har inte riktigt kommit dit. När vi satt med den här för 35 år sedan, då skulle vi också programmera. Och då såg programmering ut så här. Nu ska vi åka tidsmaskin, tänkte jag, tillbaka till 1983. 1983, när Compiz, då fanns det ett inbyggt programmeringsspråk som heter Basic. Det här höll jag på med jättemycket, för jag var datanörd. Eller är fortfarande datanörd. Men jag programmerade i Basic. Och det var ju jättekomplicerat, tyckte man då, när man var 10, 11, 12 bast. Och det här, visar man det här för en 14-åring idag, vad säger de då? Vad fan är det här för någonting?
massa siffror och tecken och det händer ingenting. Och visst, det här är ju 35 år gammal teknik, så jag förstår det. Men när jag skulle börja ta fram ett material för lärare idag som ska utbilda i programmering och försökte förstå mig på Skolverkets skrivningar i läroplanen och försökte prata med lärare om vad de hade börjat titta på och började titta runt på nätet, då åkte jag i min tidsmaskin fram till 2018 och så hittade jag att ja, men det här har man tänkt sig att man ska göra. Man ska hålla på med Python. Och då så ska man liksom använda datorn lite som en miniräknare kanske och jobba med formler. Ser ni någon likhet här mellan 83 och 2018? Alltså det har inte hänt så mycket. Och frågan är, jag var kanske den enda i min klass av 30 barn i datasalen på 80-talet som tyckte det där med Basic var jättespännande. De flesta andra ungarna i min klass, de förstod nog ingenting. Och frågan är, om vi sätter ett gäng 14-åringar framför det här idag, hur många är det då som kommer att ta till sig och förstå någonting? Ja, kanske två då, men jag tror inte att vi har kommit så mycket längre, för det här är fortfarande ganska komplicerat. Jag tror inte att alla barn ska bli programmerare. Och det här, så här programmerar man ju i princip. Nu är det här lite elakt för det här är terminalläge och det finns programmeringsmiljöer som ser annorlunda ut. Men kod, textbaserad kod och programmeringsspråk är ju fortfarande det sättet som de flesta programmerar på. Och det är inte ett sätt att uttrycka sig på som jag tror passar särskilt många barn. Alla barn ska inte bli programmerare, men alla barn ska förstå programmering. Det är i alla fall min bild och min vision. Och när man läser Skolverkets nya läroplan så förstår man att ja, det ska de. Det här finns ju med. Nu ska vi in med det här. Och jag har fått i uppgift att ta fram ett lektionsmaterial som framförallt då passar högstadiet och matematik och teknik. Så jag började med att titta, för det finns ju lite material ute. Här är ett exempel på objektorienterad JavaScript för nybörjare. Okej, nu har det blivit färg i alla fall på koden. Men det är ju fortfarande kod. Jag som är programmerare, jag förstår det här. Och jag skulle säkert kunna lära ut det här till vissa elever, fokuserade, motiverade elever i ett klassrum med rätt utrustning och rätt teknik. Men kan alla mattelärare i hela Sverige, i alla skolor, göra det här? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det här funkar. Jag tror inte det kommer att bli bra framförallt. Jag tror det kommer att bli som kompis. Att man ställer ut en massa teknik och en massa läromedel i skolan som bara swish, flyger rakt över huvudet på de allra flesta eleverna. Så att utmaningen här för mig det var att titta på läroplanen och skapa ett lektionsmaterial som jag faktiskt tror fungerar. Som faktiskt lärare kan och vill använda det. Och ännu viktigare, som eleverna vill använda. Som de vill förstå, så att de faktiskt lär sig någonting på lektionerna. Så att det inte blir kunskap som går in genom ena örat och ut genom andra. Utan någonting som de kan känna att de faktiskt bidrar i. Men vi måste naturligtvis börja med att titta på vad behöver eleverna kunna för någonting. Och så här har jag plockat ut direkt från Skolverkets PDF exakt de skrivningarna för högstadiet i matematik och teknik som gäller programmering och digitalisering. Och då hittar man ganska snabbt några ledord. Man kan till exempel, man kan se att algoritmer, det verkar vara viktigt. Det förekommer flera gånger. Vi kan också se att simuleringar är bra. Om man har en dator så kan man använda den för att simulera saker, så man behöver inte åka till ett riktigt kärnkraftverk och dra i spakarna för att se vad som händer, utan man kan simulera det istället. Och sen det, ifall de Skolverket tror att man hade missat det, så står det också att man ska lära sig programmering på massa sätt. Och när jag såg det här, jag är ju då inte lärare, så jag är inte van vid att läsa läroplansdokument. När jag såg det här så drog jag bara en djup suck och tänkte, hur 17 ska man ta det här och omsätta det här i någonting som funkar i ett klassrum? Det här är ungefär så luddigt det kan bli för mig. Det här är verkligen inte konkret. Min uppgift då blev att göra någonting konkret utifrån det här. Och då tittade jag igen då. Ja, men då kanske vi ska göra Python. Länge så funderade jag på, men vi kanske ska, jag kan Python. Vi skulle kunna bygga ett lektionsmaterial i Python och titta på, ja, vad har man för datorer i skolan? Ja, det visar sig att Chromebooks är jättevanligt. På en Chromebook är det inte så lätt att köra Python. Så då ska man börja med att se till att det finns rätt utrustning, rätt program installerade och så vidare och så vidare. Så jag gav upp det ganska snabbt. Och så gick jag tillbaka till Scratch. Hur många här inne känner till Scratch? Bra. Scratch har ju, när jag har hållit mina barnhack så har barnen ofta varit, och föräldrar brukar fråga mig hur små barn kan man ta med? Och då brukar jag säga att bara man kan läsa så kan man använda det. Jag har haft barn som är 4 och 5 år som kan jobba med Scratch. Och jag har haft uttråkade 13-14-åringar som också har varit här och haft barnhack. Och de känner sig inte, tycker inte att det är så kul med Scratch. Troligtvis för att de sitter i en grupp med en massa 4, 5 och 6-åringar. Och tror att de har hamnat på ett barnkalas.
Så att jag ville jobba med Scratch därför att det finns så enormt många fördelar med Scratch. Ja, här är en jättefin bild på mig när jag är glad och ska hålla barnhack och lära ut. Här är fördelarna som jag ser med Scratch. Det är gratis. Det kostar ingenting. Funkar i alla datorer och webbläsare. Och med datorer menar jag då datorer, inte iPads och telefoner. Men det kommer snart faktiskt även att funka i iPads. Det kräver ingen registrering för att komma igång. Jag vet att det har varit många som har funderat på GDPR och Scratch. Det kommer säkert att lösa sig i en smart framtid om man vill hålla på och skapa konton. Men det går att använda Scratch utan att skapa ett enda konto. Det går att bara surfa dit och börja använda. Nej, ja, man kan ladda ner det faktiskt lokalt. Ja, jajamän. Nu vet jag att Scratch-teamet jobbar stenhårt med att bli GDPR-compliant. Jag tror att det kommer lösa sig väldigt snart. Men om man är osäker så kan man redan nu använda det offline. Alltså man kan jobba med det utan att logga in och så kan man spara ner projektet till sin lokala dator och ladda upp det nästa gång. Så det går alldeles utmärkt. Jag har ju hållit hundratals barnhack. Det går jättesnabbt att komma igång. Vuxna, barn, gamla, alla kan komma igång jättesnabbt. Det är visuellt och roligt, passar alla. Och det har en inbyggd enkel hantering av grafik och ljud. Ni såg ju Python. Sitta och skriva kod, vit kod på svart skärm. Eller svart kod på vit skärm. Eller grön kod på grön skärm. Eller hur man än vill. Det blir inte så kul. Och så fort man ska börja jobba med grafik och ljud så blir det väldigt, väldigt komplicerat. Och så finns det på svenska. Det finns faktiskt på nästan alla språk översatt. Och det som jag gillar med Scratch, förutom allt det här, det är att det är riktig programmering. Det är problemlösning i ett programmeringstänk på ett sätt som funkar att utbilda i. Så jag har tagit fram 6 lektioner totalt som ligger på digitalalektioner.se idag. Som ska täcka in alla nya läroplansskrivningar i matematik och teknik för årskurs 7-9. Vi ska titta på några av dem, för vi har gjort en film till varje. Jag tänkte bli lite filmvisning nu, för jag tror att det kanske är det bästa sättet att förstå lite hur lektionerna är uppbyggda. Och sen så ska vi ha såna här labbar i eftermiddag och då kommer vi kunna titta lite närmare på och jobba med dem också. Vi börjar med att titta på en programmeringslektion som jag har gjort för matematik. Några av de första uppgifterna datorer fick lösa när de uppfanns var att göra geometriska uträkningar. Eftersom datorer är så snabba på att räkna är de idag perfekta verktyg för att bearbeta ritningar, 3D-objekt och mycket annat som använder matematiska formler för geometri. Men genom att rita utifrån matematiska formler kan en dator också skapa vackra mönster och konstverk. Varje bild en dator ritar i ett modernt spel är uppbyggt av 3D-objekt som sätts ihop, färgläggs och animeras. För att en dator ska veta hur ett av dessa mönster ska utformas och ritas upp behövs en programmerad kod som innehåller en eller flera algoritmer. Algoritmerna är datorns recept och bruksanvisning för att kunna skapa formerna. Genom att programmera i Scratch kan vi automatiskt räkna ut geometriska formler för olika former i olika storlekar. Hur kan vi använda Pythagoras sats för att automatiskt beräkna hypotenusan på en rätvinklig triangel? Hur använder vi pi för att skapa en algoritm som låter oss automatiskt beräkna arean på en cirkel när vi ändrar storleken? Börja med att titta på projekten. Undersök hur de är ihopsatta, vilka delar som gör vad och vilken kod som utför vad. Försök att förändra koden genom att ändra några av siffrorna eller byta ordning på blocken. När du har fått ett hum om hur projektet fungerar kan du fundera på lösningar till problemen. Använd förlagan och programmera dina egna algoritmer. När du löst uppgiften kan du fundera på hur programmet kan förbättras. Kommer du på något sätt att förenkla algoritmen eller göra programmet smartare? Experimentera! Genom att rotera och skala former kan vi bygga ett kaleidoskop i datorn. Undersök koden och fundera ut varför mönstret ser ut precis som det gör. Vad kan du förändra för att skapa dina egna effekter? Experimentera! Ja, och tanken med det här, den här lektionen har ju varit att, och varje lektion är uppbyggd på ett sånt sätt, att det finns ett teoretiskt moment och det finns ett lekmoment. Och just den här lektionen har ett väldigt tydligt separat lekmoment, det här kaleidoskop på slutet. Där tanken är att eleverna ska kunna använda den färdighet de har fått när ni har gått igenom, när lärarna har gått igenom. Hur man programmerar i Scratch, hur man jobbar med variabler, hur man räknar matematiska formler. Så kan man applicera det genom att skapa ett digitalt kaleidoskop. Och som ni ser i den här filmen så har jag försökt ta bort
programmeringen från det som man lär ut och istället använda programmeringen som ett verktyg för att lösa matematiska uppgifter. För det är precis det vi använder datorer och programmering till. Vi använder det som verktyg för att lösa saker. Programmeringen är alltså inte ett syfte i sig, utan programmeringen är problemlösningen och programmeringen är verktyget för att lösa problem inom matematik i det här fallet. Den här lektionen den täcker in de här skrivningarna i läroplanen. Så mönster och talföljder, geometriska mönster, algoritmer och programmering. Algoritmer och programmering med matematisk problemlösning. Vi tar och tittar på en till. Jag ber om ursäkt på förhand om ni blir trötta på bakgrundsmusiken. För det är samma bakgrundsmusik i alla filmer. Ja, när jag har suttit och gått igenom här så har det inte varit så kul. Till slut så får man det där på huvudet. Här är en lektion som handlar om tekniska styrning av tekniska system. En helt vanlig korsning i en stad. Varje dag passerar bilar i Sverige mängder av trafikljus och fotgängare väntar på grön gubbe innan de går över. För länge sedan var trafiken reglerad av människor, trafikvakter som med flaggor och visselpipa dirigerade trafiken för att förhindra kollisioner. Sedan länge har vakterna bytts ut mot automatiska trafikljus och idag är trafikljusen dessutom ofta styrda av datorer i ett centralt nätverk för att anpassa trafikflödet efter situationen. I det här spelet kommer bilarna från vänster och fotgängare underifrån. Det finns ett trafikljus för bilarna och ett för fotgängarna. Nu måste du skapa en algoritm som ger ett jämnt och fint flöde mellan bilar och fotgängare. Programmera trafikljusen så att det inte blir för långa köer av vare sig bilar eller människor. Kontrollera antalet fotgängare som väntar i variabeln väntande fotgängare och antalet bilar i kö med variabeln väntande bilar. Fundera sedan på var du lägger kod som styr ljusen. Det finns två variabler som heter trafikljus och gubbe som styr trafiken. Om du ändrar dessa variabler till röd, gul eller grön så ändras också ljusen. Men se upp så att alla fotgängare hinner över innan det blir grönt för bilarna. Och här klipper vi filmen tacknämligt precis innan det värsta händer. Men det kan man leka med i projektet. Varje lektion har då ett tillhörande scratchprojekt eller flera som har färdigt ramverk. Så i det här fallet så finns redan spelet med bilar som kör och fotgängare som går över gatan. Och det finns färdiga funktioner som gör saker. Så man behöver inte skapa allting från början, utan det här handlar om att anpassa, förändra någonting som redan finns. Och när jag började programmera, och jag tror att de flesta börjar programmera, så är det precis det man gör. Man tittar på befintliga program och så märker man att om jag ändrar den här siffran från en femma till en tia, då gick det dubbelt så snabbt. Och jag tror att det är ett jättebra sätt att lära sig hur saker hänger ihop i ett dataprogram. Så i det här fallet då så har vi ett trafikljus och en korsning och vi har ett par trafikljus. Men det enda som händer är att bilarna kör förbi och det blir bara fler och fler och fler fotgängare tills man har hundratals fotgängare som står och väntar på att få gå över. Och då får man lösa uppgiften. Ja, jag måste göra det rött för bilarna och grönt för fotgängarna samtidigt. Annars så kommer ju bilarna att köra över fotgängarna. Och så märker man att ja, men då blir ju bilarna väntade. Så måste man bygga en till algoritm som håller koll på flödet. Och så skapar man nya problem samtidigt som man löser dem. Och det är precis det som programmering handlar om. Att lösa problem och att lösa de problem man själv som programmerare skapar under tiden. En lektion till ska vi titta på. Den här lektionen tänkte jag också visa då. Den går mot de här skrivningarna specifikt i läroplanen. Och där har jag tagit fasta på just simuleringar. Och styrning och reglering med hjälp av programmering, det är viktigt i teknikämnet. Men även algoritmer och programmering generellt och tekniska lösningar för styrning och reglering av system. Här kan man ju, om man är tekniklärare, kan man ju kombinera det här med att bygga ett eget trafikljus med lampor. En lektion till som handlar om matematik, som handlar om statistik. En vanlig tärning har 6 sidor och när du kastar den vet du aldrig på förhand vilken sida som ska komma upp. Eller kan du räkna ut det? Om du kastar samma tärning 100 gånger kan du räkna ut hur många ettor eller sexor du borde få upp. Datorer är både bra och dåliga på att slumpa fram tal. Bra för att de kan göra det väldigt snabbt och effektivt. Dåliga för att de faktiskt inte vet vad slump är för något. Datorer är ju tvärtom jättebra på att utföra samma sak om och om igen och ge samma resultat. När vi ber en dator om ett slumptal anropas därför ett särskilt program i datorns inre som simulerar slump. För ett vanligt tärningskast är den här låtsaslumpen god nog.
För att räkna ut fördelningen av 100 eller 200 tärningskast krävs en tärning, papper och penna och gott om tid. Eller så låter vi datorn göra det åt oss. Titta på Scratch-projektet. När du sätter igång det kommer datorn att simulera ett tärningskast 100 gånger. Varje kast matas automatiskt in i en lista och du kan se hur många ettor, tvåor, treor, fyror, femor och sexor som kommit upp. När 100 kast är klara kan du se om det blev en jämn fördelning eller inte. Jämför genom att kasta en riktig tärning 100 gånger och skriv ner resultaten. Skilde de sig från datorns resultat? Gör sedan om de 100 simulerade kasten flera gånger och jämför. Blir det skillnad? Varför då? Ändra sedan koden så att datorn utför 50 kast istället. Blir fördelningen mindre jämn? Hur ser det ut vid 10 kast eller vid 200 kast? Testa och jämför. Även här finns det då färdig kod för att simulera tärningskast. Här handlar det mer om att se vad som händer. Gör man 10 kast, gör man 1000 kast får man olika statistiskt utfall. Går att koppla ganska bra till att lära sig om statistik och slump i läroplanen. Och den här lektionen har jag då kopplat till algoritmer framförallt, men även simuleringar och statistiskt material. Och mönster i talfölder finns också med där. Det finns en riktigt bra grej med det här, och det är att jag har kunnat göra ett skal till er lärare, till alla lärare, som gör att man kan sätta igång direkt med det som lektionen ska handla om. Så man behöver inte ägna en lektion åt att bygga skalet. Nu bygger vi ett övergångsställe, ladda in grafik, ladda in ljuden. Allting finns med. Gå till den här länken och sätt igång. Bara börja manipulera med. Och det är en av fördelarna med Scratch. Det är just nätverksfunktionaliteten, att allting ligger på webben, så att ni behöver bara klicka på en länk så kommer ni rakt in i projektet. Att jämföra det med när jag började titta på att jobba med Microbit eller jobba med Python eller med JavaScript, det är väldigt, väldigt stor skillnad där man får ägna väldigt lång tid åt att sätta upp en miljö som eleverna och lärarna kan använda sig av. Men det finns en sak då som återstår som gnager i mig jättemycket, och det är den här sista formuleringen där, programmering i olika programmeringsmiljöer. Det här är en mening med några ord bara som finns med i läroplansmaterialet. Läser man diskussionsmaterialet som finns med och bakgrunder och pratar med de som har varit med och tagit fram ändringarna, så ser man väldigt tydligt att man hade tänkt sig att man skulle kunna lära ut kod, alltså textbaserad kod i högstadiet. För att täcka in det, och så ska vi inte göra det här då, har jag tänkt, utan då har vi tagit hand om det genom att lägga på en tilläggsmodul till några av lektionerna. För grejen är att textbaserad kod, det här är ju Python-kod då. Det ser ni till vänster, och till höger har vi exakt samma funktion i Scratch. Det är ingen skillnad på programmeringen. Det handlar bara om hur koden skapas. Det är väldigt, väldigt stora likheter, och det är bland annat därför jag gillar Scratch. Därför att du lär dig riktig programmering. Du bara slipper skriva koden. Och det här är en föreställning jag mött ganska mycket bland framförallt bland barn, men även bland föräldrar och lärare, att ja, men Scratch är inte riktig programmering. Jo, det är riktig programmering. Om man med riktig programmering menar att man lär sig alla koncept som används inom programmering. Variabler, loopar, funktioner, allt det finns i Scratch. Det handlar bara om att slippa skriva koden och få en miljö med grafik och ljud som gör att det är lätt att komma igång. Men om man då känner att man är orolig för den där sista skrivningen, att vi ska kunna programmera i olika programmeringsmiljöer, så kompletterar vi med att lägga in tilläggsmoduler i våra lektioner där man får göra liknande eller övningar eller samma övning i JavaScript. Och det här tycker jag, det här får man se lite som valfritt som lärare om man vill ta sig an det här och sätta igång med JavaScript i klassrummet. Man kan i alla fall prova själv först och se om man tycker att det verkar funka. Min erfarenhet är att det är jättebra att jobba med JavaScript för de barn och elever som är redo för det. Som är intresserade och som kanske tycker att ja, men det här är för lätt. Alla klasser kommer ha några datanördar som inte vill hålla på med Scratch. Men då kastar man på dem det här, sätt igång och kodar och visa vad du kan. Så det är lite för lärarnas skull, för att man ska känna att man har täckt in precis allting, och också lite för de sista elevernas skull. I eftermiddag så ska vi ju köra rotation på olika stationer, och då kommer ni att få tillfälle att titta närmare på flera av de här lektionerna. Och det är jättespännande för mig, för då får jag träffa flera lärare och pedagoger och andra som jobbar i skolan och som har lite åsikter och synpunkter på det jag har gjort. Det var allt jag tänkte prata om. Tack så mycket. Vilket programmeringsspråk ligger bakom, menar du, alltså, ligger bakom Scratch? Som ligger, för att när man håller på med Microbit så kan man ju välja om man vill skriva i block eller... Det kan man inte göra i Scratch. Scratch har inget sånt läge där du kan växla till att se vanlig kod.
Så det finns inget programmeringsspråk som ligger bakom Scratch, utan Scratch är ett eget programmeringsspråk. Jag tror att man kan välja JavaScript eller Python. Det är bara JavaScript kanske. Jag tror JavaScript är grundläget där man kan växla fram och tillbaka. Det är en funktion som jag gärna skulle se i Scratch, som jag kan tänka mig kommer. Att kunna växla, att kunna se samma kod. Precis som jag gjorde här med Python och Scratch, att kunna växla och se. Men jag tycker egentligen inte att det är särskilt viktigt. Därför att jag tycker att programmering är att lära sig problemlösning med datalogiskt tänkande. Och att man gör det precis lika bra med Scratch. Jag har funderat väldigt mycket på det här eftersom jag har försökt ta fram ett lektionsmaterial. Jag skulle sträcka mig så långt som att säga att alla i framtiden kommer att programmera. Men de kommer att programmera i interface som liknar Scratch i någon form. Fler och fler maskiner i hemmet kommer med den här typen av programmeringsmöjligheter. Jag håller på en del med hemautomatisering. Det vill säga att man ska kunna sätta på värmepannan när det är under x grader varmt ute och sådär. Och de interfacen börjar nu komma med sån här blockprogrammering. Så att det blir lättare för vem som helst att börja göra. Jag tror att det här är framtiden för programmering för vanliga människor. Det kommer alltid behövas människor som kan göra hardcore-programmering. Men det kommer vara samma 5% av befolkningen tror jag, sådär, som är intresserade och som har en fallenhet för det. För det är en speciell fallenhet att vara programmerare. Precis som det är en speciell fallenhet kanske att vara idrottsman eller konstnär. Så tror jag. Fast det är fler frågor. Gör jag ett material för yngre Scratch Junior? Jag har ju gjort ett material som har använts i skolan i flera år som är för lågstadiet och mellanstadiet. Och det ligger... Det har vi byggt om, så att det är, men det finns där. Det finns också på digitala lektioner. Och det är mer av grundläggande programmering i Scratch. Så att, ja, det finns absolut. Däremot inte i Scratch Junior om vi tänker förskola till exempel. Därför att Scratch Junior tycker jag är så pass begränsat. Och jag har inte själv sett något riktigt behov av det. Jag har haft jättemånga barn under 6 år som har lärt sig riktiga Scratch på en gång så att säga. Inga fler frågor? Vad bra. Tack så mycket.